Känns dina målningar platta och meningslösa? Då är det här videon för dig. Jag heter Åsa Sjölander och idag ska jag ge dig några tips på hur du kan göra din målning mer intressant. Vi börjar med ett tips som kan vara bra att tänka på redan i planeringen av din målning. Det handlar om kanterna. Hur brukar du måla dina kanter? Maskerar du? Eller låter du det flyta ut? Du kanske klipper dina kanter eller river till dem, sätter en passepartout. Oavsett, ta och studera din målning och fundera på om du kanske skulle kunna använda en annan variant. Själv lyckas jag sällan med målningar där färgen bara flyter ut utan avslut. Därför maskerar jag gärna. Se till att använda en bra maskeringstejp där det inte läcker under färg. Om du redan har gjort klart din målning så kan du istället använda en passepartout och sätta över för att skapa ett tydligare avslut. Och på tal om passepartout, här finns det också möjlighet att beskära din målning. Du kanske har delar av den som har blivit tokiga som du inte vill ha kvar. Skär bort det och se om du kan hitta ett intressantare motiv i motivet. Om du inte använder en passepartout utan vill ha råa kanter så kan du välja mellan att klippa till dem eller att riva dem. Det beror helt på känslan i bilden. Själv föredrar jag att riva och då använder jag en degskrapa till det. Om du har en målning som känns platt och trist, kanske blek och ointressant, så finns det faktiskt flera saker du kan göra. Och förmodligen så beror det på att du helt enkelt inte har byggt färdigt din målning. Den behöver byggas upp helt enkelt. Så du kan tänka att du bygger din målning i flera lager. Naturligtvis kan man göra det bara ett, men som nybörjare kan det vara lättare att måla färger ovanpå varandra. Så öva på att måla lager på lager. Du kan dels använda en enda färg, men du kan också lägga olika färger ovanpå varandra för att blanda till färgerna på pappret istället för att göra det på paletten. Genom att bygga lager på lager så skapar du en dynamik och du får ett djup i bilden. När du bygger så här lager på lager så har du också möjlighet att justera färgerna lite grann. Du kan dämpa dem genom att använda komplementärfärgen, alltså den färgen som finns mittemot i färghjulet. Till exempel rött och grönt dämpar varandra. Eller så kan du lägga ytterligare ett lager av samma färg för att förstärka den. En annan sak du kan göra för att särskilja de olika delarna i din målning, det är att variera penseldragen, avtrycken med penseln. Se till att byta storlek om det behövs på penseln. Du kan variera tryck, hur du trycker penseln mot pappret, vilken riktning de har, och se till att använda hela ditt bibliotek av olika tekniker som du har lärt dig för att öka variationen i målningen. Det fina med just akvarellmålning är ju att vi kan använda vattnet för att låta färgen flöda på många olika sätt. Så se till att variera sättet du använder vattnet på. Vi kan ju till exempel måla vått i vått för att skapa mjuka partier och låta det kontrastera mot detaljer som du har målat på torrt papper. På så sätt så får du olika texturer, du får olika grad av kontrast på pappret och du får en större variation. Om vi till exempel skapar en akvarellmålning som är till största delen målad vått i vått så är det mest mjukt och sen har vi en liten del med skarpa, hårda partier. Då kommer ögat att dras dit för det är där det händer. Och det här är väldigt lätt att skapa med hjälp av ett kreditkort till exempel. Då blötlägger jag större delen av pappret och låter en del vara torrt. Och där kommer det hända grejer. Det kommer bli en fokuspunkt. Se till att det finns olika valörer i din målning. Det finns konstnärer som målar med ganska jämna valörer.
där det inte finns så mycket ljust och mörkt utan det ligger mitt emellan. Men det är svårt att få till, så här i början kan det vara skönt att se till att det finns något som är mörkt och något som är ljust. Och när vi målar akvarell så använder vi mycket vithet från pappret som skiner igenom. Vi njuter ju av den här transparenta färgen. Så använd gärna den och se till att en stor del av målningen är ljus. Och sen har vi de mellanmörka partierna. Och det vanliga är att man låter en mindre del vara riktigt mörk. Den här mörka delen kan med fördel vara en detalj som du målar med mindre pensel. Låt det vara enkelt. En detalj låter ju komplicerad, men ofta så är det bara en liten gubbe eller en fiskmås eller någonting som tar lite grann fokus. Även om man målar en liten fiskmås så tar det mycket fokus, så det gäller faktiskt att inte göra den för stor. Så detaljer är bra, det kan vi måla med en liten pensel efteråt. Om du är nervös för att förstöra din målning så går det bra att teckna med blyerts och sen sudda. Så länge du inte målar över med vatten så kan man sudda blyertsen. Ett superenkelt sätt att framhäva motivet och konturerna, det är ju att använda en tuschpenna. Och det här brukar jag göra på diverse kladdpapper som ligger och skräpar. För plötsligt så kan man hitta något intressant i den där målningen. Även om det inte ser så mycket ut för världen med bara akvarellfärg, så är det något som händer när man tecknar i konturer med en penna. Om du har problem med att målningen känns obalanserad och rörig i färgerna så kan det vara bra att lära sig lite om färgharmoni. Lär dig vilka färger som passar ihop, eller rättare sagt vilka färger du tycker är snygga tillsammans. Här är några exempel. Låt oss säga att vi behöver 3 färger till målningen. Då kan man välja 3 färger som har någonting gemensamt. Vanligt är att man väljer 3 stycken som ligger bredvid varandra i färghjulet. Och direkt ser vi att de här passar bra ihop. Ett annat sätt att tänka är att man gör färgerna lika intensiva, alternativt lika bleka för att få en balans. Här kan det vara värt att tänka på att saker som ligger långt bort är blekare än det som ligger närmast. Vill du lära dig mer om akvarellmålning så är du välkommen in på min hemsida. Jag arrangerar nämligen nybörjarkurser som går helt digitalt. Annars går det såklart bra att hänga med här på kanalen. Prenumerera gärna så får du uppdateringar när nästa video kommer. Jag lägger upp nya videor varannan vecka. Ha det bra så ses vi igen om 14 dagar.